Men du Micke, vad gör du nu då? Jag håller på att lasta våran biltransportare. Vadå? Vad menar du? Vad ska du göra? Ja, det är en kund i Uddevalla som vill ha kört lite bilar, så vi hjälper honom med det. Okej, så vi håller inte bara på med bilbärgning då? Nej, vi transporterar även bilar över hela Sverige åt kunder. Ja, men det är ju skitbra. Hur mycket får vi på den här då? Vi kan ta 5 stycken varje gång. 5 bilar? 5 bilar får vi med oss, ja. Ja, men det är jättebra. Det är bäst vi lastar då. Jajamän, då åker vi.